nu ska vi prata om världens bästa uppfinning. Pratbubblan. Hur bra kan någonting bli? Du kan rita en liten figur på ditt papper och så kan den prata så att alla förstår på grund av den här pratbubblan. Det finns vissa saker då som man behöver hålla sig till för att man ska förstå så bra som möjligt när man läser. Jag ska visa ett exempel. Emma, vad heter du? Nej, men det funkar väl inte riktigt. Man läser fel. Vänta. Nu blev det ju rätt. För man läser pratbubblor på samma sätt som man läser i böcker. Från vänster till höger. Det är det enda du behöver tänka på. Från vänster till höger. Och det som din person ska säga först, det har du överst. Och det som den personen ska svara på sen, det har du underst. Det är det enda du behöver tänka på. Sen är det bara att sätta igång och göra pratbubblor. Så vi gör det nu. Det finns ju en massa olika sorters pratbubblor. En bra sak när det gäller pratbubblor är att du skriver först och gör pratbubblan sen. Vi börjar med att göra en helt vanlig pratbubbla. Ja, en sån där har man när seriefigurerna pratar. Men om seriefigurerna viskar, då gör man så här. Små strick. Det är som att man verkligen kan höra dem viska. Men sen kan ju också seriefigurer vilja skrika och då gör de så här. Det här var ju ett rejält hej, minst sagt. Sen kan ju faktiskt också seriefigurer drömma. Då drömmer de så här. Som ett litet drömmål. Sen behöver man ju faktiskt inte alltid använda bokstäver, man kan använda symboler också. Det går jättebra. Titta där. Man förstår ju precis att den där människan inte fattar någonting. Den där personen, den har förstått precis. Ding! Vad den här håller på med, det tror jag du vet. Sen finns det en symbol som är en riktig smarting. En glödlampa. Det betyder att någon har fått en idé. Ding! Och om man gör ett utropstecken efter, då har den verkligen fått en idé. Och om man gör så här, då är det en fullkomligt strålande idé. Så den som kom på pratbubblan, den hade nog en sån där överskallen.